kännare som var och tittade sa att vi förmodligen så hade blivit sprängt. Det är därför den har fått den där spiralformen. Jag kan inte påverka formen alls. Vilket är nu du pratar om? Den här. Den tror jag flera grejer som är. Nej, men den här. Den har jag hittat i den formen. Jag har inte kunnat göra någonting. Ja, alltså, den har... Jag kan inte göra någonting med det där. Det är jättehårt att stå. Så att antagligen har det varit väldigt... Att vara eller icke vara, detta är frågan. Mån ädlar att lida och fördraga. Ett bittert ödes tyngd och pilar. Vem har skrivit det? Det är så gammal text, man kan ingen förstå. I'm gonna take it slow.
إخوي عم يقتلوا بعضهم البعض، الآباء عم يقتلوا الأطفال، والأبناء عم يقتلوا أمهاتهم وأخواتهم. تنفذت المهمة. نزوح 6.5 مليون شخص داخل البلد، إجبار 5.6 مليون ليغادروا البلد، والدفع 70% للفقر المدقع. تنفذت المهمة. القتل، التعذيب والاعتقال، إغلاق منافذ الأكل والمي، عقبات كثيرة للخدمات الصحية. تنفذت المهمة.